Dragonfly. Og så Elvis, han tror han er størst, best, vekkert, så ser han fint som jævla rart. Så roligt att få leka med Elvis. Ja. Ja, det är väldigt enkelt. Ja. Om hon får tag på henne så kan hon bara... Ugonmolekmen. Akta nu. Hallå, akta nu. Inte så, Elvis. Den katten ber ju om bråk här då. Springer fram och attackerar hunden. Ja. Nei, nå kommer den også.